Kristina Schollin ryter ifrån, missnöjd med familjens val, inte kul. Kristina Schollin håller sina stora familj nära om hjärtat, men nu säger hon ifrån. Kristina Schollin har en stor familj. Hon är både mamma, mormor, farmor och gammelfarmor. Barnbarnsbarnet Carly fyllde nyligen ett år och firades av hela skaran. Det är tydligt att familjen har en stor plats i Kristinas hjärta som alltid har varit en närvarande mormor, farmor. Det finns bara en sak som klämmer. Inte kul. Hela familjen samlades när lille Carly skulle firas. Hans pappa Oliver Ingrosso och mamma Sofie Brown hade fixat med tårta och ballonger. Annons. Kristina delade med sig av bilder från dagen, där en fin stund mellan henne, Carly och hans mormor Pernilla förevigades. Under inlägget grattade Kristina ettårige Carly men var också ärlig med vad hon tycker om barnbarnens smeknamn på henne. Hurra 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 för lille Carly på din ettårsdag. Farmor Pernilla var stolt och lycklig likaså jag som kallas Nolita. Det är italienska ordet för gammel far vilket jag inte tycker är riktigt kul namn, skriver Kristina på sin Instagram. Betydelsen bakom. Istället för att bli kallad gammelfarmor kallas Kristina Nolita, vilket är det italienska ordet för gammelfar. Något hon inte är helt nöjd med. Kristina stöttas i kommentarsfältet där en av hennes följare har tagit fram vad namnet betyder, något personen tycker stämmer väl in på henne. Detta hittade jag om vad Nolita betyder på italienska. Stämmer bättre på dig Kristina. Betydelse: Nolita är ett stilrent och sofistikerat feminint namn med italienskt ursprung. Det härstammar från den italienska frasen nobilita som betyder adel eller elegans. Nolita betyder en individ som är raffinerad, odlad och besitter en viss känsla av nåd och sofistikering, skriver följaren. Snart samlas familjen återigen när Pernilla och Christian Bauer ska gifta sig för en andra gång.